ÖSK-TV presenteras i samarbete med Endit, enkel IT. Ja, alltså det är en tuff match. Alla matcher är tuffa på olika sätt. Men det här tror jag är ett lag som inte har förlorat ännu i årets serie. Och en av de stora elefanterna i Allsvenskan, de vill ju inte själva kanske kännas vid det, utan försöker ligga lågt och smyga bakifrån och lägga över favoritskapet på de lite större klubbarna. Men om du ser till vilka resurser som finns i Kalmar och om du ser till vilken kontinuitet de har jobbat med de sista 10-12 säsongerna när Nanne har varit där och ser lite grann hur deras organisation har förbättrats från år till år, så är det nästan till en maktfaktor i svensk fotboll. Så att, det är en tuff uppgift för oss på många sätt, men alla lag har svagheter och vi tycker väl att vi har hittat någonting som jag hoppas att vi ska kunna sikta in oss extra mycket på imorgon då. Vad är skillnaderna i Hasse Eklunds Kalmar och Nanne Bergstrand? Är det liksom, har han tagit vid där Nanne avslutade eller? Ja, alltså Nanne gjorde ju väldigt många grejer under sin såklart långa session. Men man ser ju många likheter från Falkenberg och i det resonemanget då. Och det just för tillfället så överensstämde det rätt så bra med det som Nanne hade jobbat med tidigare då. Men med den spelartruppen som han förfogar över så är alla lite bättre än vad de spelarna var som han hade i Falkenberg. Så att det är ett starkt lag. Vi mötte Kalmar här på försäsongen. En match med ganska två olika halvlekar skulle jag säga. Kalmar riktigt bra i andra och vi tog över. Hur ska vi återupprepa den andra halvleken imorgon? Ja, vi har inte använt den matchen jättemycket i analysen in till den här insatsen. Utan vi tror väl att under resans väg så har åtminstone vi förändrats rätt så mycket sedan den dagen. Och Kalmar har också förändrats. De har fått in en del nya spelare och kommit en bit med i sina resonemang då. Så att vi, just den prestationen och just den matchen har vi inte använt jättemycket in i denna matchen som vi ska spela imorgon, utan vi har tittat mer på de matcherna som de har gjort i Allsvenskan fram till nu och försökt hitta bitar vi kan jobba med. Kan du precisera lite mer, vad blir nyckeln imorgon? Morgondagens match mer än att ta kampen? Nej, ja, ta kampen måste man alltid göra såklart Erik, men jag nöjer mig med att säga att vi har analyserat Kalmar på samma sätt som vi brukar göra med våra allsvenska kollegor. Och så genomför vi matchplanen på ett bra sätt så kommer vi ha möjlighet att störa även ett starkt Kalmar FF. Läget i truppen för oss då? Det är bra. Alla tränar, så att det är kanon. Ville tillbaka i truppen? Stämmer, så att det är glädjande.